Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Utifrån kommer nummer 5 Global Everytime och nummer 7 Itowns Magnifique. Längre ut 8 Huxi Sensei. Där finns också nummer 2 Tony Barroso. Galopp för nummer 4 Parameter. Nummer 7 Itowns Magnifique har tagit ledningen före nummer... Diskvalificerad nummer 4 Parameter Viktor Roslev. Galopp för nummer 1 Ottens Korall. Tredje häst är nummer 2 Tony Barroso. 500 meter, en 11,5 med nummer 7, Itowns Magnifique, några längders ledning före 5 Global Everytime. Diskvalificerad nummer 1, Ottens Korall, Kristoffer Eriksson. Tredje häst är 2 Tony Barroso som har 8 Huxi Sensei bakom sig. Fram invändigt nummer 9, Handsome Devil Deco. Tredje spår nummer 10 Blantons. Men nummer 7, Itowns Magnifique, har dragit iväg en stor ledning före nummer 5 Global Everytime. I andra spår nummer 2 Tony Barroso. Invändigt också 9 Handsome Devil Deco. 1000 meter, 1:14,8. Och vi börjar strax sista varvet. 7 Itowns Magnifique. Många längder före 5 Global Everytime. I andra spår 2 Tony Barroso. Sedan är det 9 Handsome Devil Deco och 8 Huxi Sensei. Därefter 11 Appena Call, 6 King of Sand med 12 Champlain Vanja i rygg. Sedan är det också nummer 10 Blantons och nummer 3 Henning Silvåka. Fortfarande då i stor ledning ute på sista bortre långsidan, 700 meter från mål, nummer 7 Itowns Magnifique. 5 Global Everytime i andra häst. Sedan är det 2 Tony Barroso. Attack från 8 Huxi Sensei. Där bakom också nummer 6 King of Sand. 7 Itowns Magnifique. Fortfarande i några längders ledning mitt i sista kurvan. Jagas nu närmast av nummer 8 Huxi Sensei. 7 Itowns Magnifique. Före 8 Huxi Sensei och nummer 2 Tony Barroso. I spåren också 6 King of Sand. 7 Itowns Magnifique leder in på upploppet. 8 Huxi Sensei kommer lite närmare. Fortfarande 7 Itowns Magnifique. Någon längd före nummer 8 Huxi Sensei. Nummer 7 Itowns Magnifique leder. 8 Huxi Sensei försöker. Men fortfarande en säker ledning för nummer 7 Itowns Magnifique.